Io Xena riesco a spiegare. Boss. Ok. Delitte. Trucket att välja det är så att vi väljer ett vapen. Vi har inget. Jo. Nej, han lever. Ja, nu lever han. Oh. Han vill få chips på sig. Haha. Ja, vi tar sån här. Då ska jag skriva. Vi har ingenting typ. Jag typ nybörjare spelar aldrig det. Vad fan hade hänt? Skit i bara det. Nej. Ow! Ow!
So, talk for the video. Damn. Hey, do.